på jakt efter ett sikte just nu. Det hade jag i och för sig på min 9mm, så att... Shit, jag måste ditåt. Se. Det är misstag jag gör ibland. Nå se. Jag tyckte jag hade stannat.
Och jag är på väg. Funkar här. Va? Wallahi. Kolla, om du känner på Davids på min, då är det mycket nere och mycket fräschare. Du ska köra one man squad. Hur ska man göra här? Pappa stream. Skur. Pa. My god. What?